Jag säger ingenting. Jag ska bara ta emot den i tystnad. Ja, och så kan jag bara ge bort den och slänga den när den kommer. Kom nu! Du, hade en granne hört av sig eller? Nej. Nej, nej. Nej, men när min PT-kompis framförallt, ja, som heter Boris och som härstammar från Balkanländerna var, ja, här och skulle besöka. Han hade inte varit här så han gick och kollade. Ja. Du hörde en granne av sig och sa, du, jag tror att de är från Tiptapp här nu och ska hämta grejer. Det är väldigt roligt. Ja, det är ju lite sånt. Det finns ju någon som heter Brommagruppen på Facebook. Jo, jo. Gå in där. Jo, men jag kan säga så här. Jag har ju stått här i 20 minuter. För jag tycker om att vara i god tid. Det kom ju en kille med hund här som genast plockade upp telefonen. Och så när du skrev till mig så här. Aha. Du, en granne hörde av sig och undrade vad det var för skull. Då trodde jag att du menade det. Nej, mina kollegor så... säger ju att jag brukar... Att jag bara sitter med en flöjt. Så att jag inte så. Nej, jag tror du skulle säga, mina kollegor brukar säga, du sitter ju och flöjtar när du är full. Nej, men nej. Jag är väldigt, väldigt, väldigt sällan onykter. Senast jag var riktigt onykter, det minns jag inte ens faktiskt. Nej, det var så alltså. Ja, så full var jag. Men det var det jag menade. Det går ganska mycket bra sånt i Stockholm nu. Mm. Det är ju också min kompis Edvard av Silens... är ni jättetajta? Vi är nog det, Änglagård. Ja. Ja. Och, men du var inte på den premiären? Nej. Så hur tajta är ni? Tindra fyllde år. Det är ju viktigare än att gå på Änglagård. Ja. Ja. Och sen är det här Larger Than Life som kommer och det är mycket bra. Mm. Så gillar ni musikaler? In och följ musikalkanalen. Patrik Ekwall recenserar där under hela hösten. Alltså jag har ju ingen koll på så om det är jättebra. En måndag, nej, jag måste klippa mig. Så jag gick in på Boka Direkt, den här sajten. Och så hittade någon, visst inte vem som det var. Det var en salong på Kungsholmen. Mm. Det låter läskigt. Ja, och ja, det kom en kvinna. Alla, du Patrik? Ja, visst, herregud. Hon var supertrevlig. Och då sa hon, när jag flyttade hit för 15 år sedan. Från Ryssland och sådär. Jag är egentligen läkare. Okej. All right. Ja. Men hur blev klippningen? Jo, det blev det, alltså jag tror inte det är så jävla märkvärdigt. Tunnar de ut mycket, tänker jag. De går med den här uttunningssaxen. Ah, den nej, måste de ju köra hårt med. Nej, men så gillar jag det inte. Nej, det är inte illa. Alla vill ha ett tjockt hår, ja. Patrik. Det är ju inte Arthur Ringen. Nej, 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 men alltså, nej, det är ju... nej, men det är ju tjockt. Ja. Vad heter han? Marcus Adjolaj, va? Adjolaj. Odjolaj. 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 Kocken. Ja. Jo, men det är mycket hår, men det är tunt. Ja, det är det. Okay. Ja, ditt är ju tjockt. Det är det jag vill komma åt. Jag vet inte om de tunnar ut mycket. Men hur hälsar man nu för tiden? För jag har inte varit på en premiär på säkert 5 år. Och då du menar att man kinnpussar sig alls längre? Nej, man säger bara snacka, bara hej, hej, vad fan. Hur kysser man varandra direkt istället? Nej, jag vet inte om det har ändrats efter pandemin kanske. Nu avskyr jag ordet offentlig person. Och för att vi till exempel är ju inte det. Offentliga personer är ju riksdagsledamöter och sådana som har makt. Ja. Vad fan är vi då? Vi är bara helt vanliga C-kändisar. Nej, jo. Måste du dra till med C? Ja, jag skulle säga D på dig kanske. Nej, men vad fan? Tänk dig busschaufförer. Mm, mm. Ja, ja, de hälsar på varandra. Så hälsar de. Ja, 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 såklart. Och så att det var något kollegialt där som man kände att ja, det är kanske så man ska göra. Ja. Så nästa gång så, jag kom på stan och tänkte, där går någon som jag kände. Då var det Magnus Uggla. Ja. Jag vet inte, fan, vi är inte riktigt kollegor, men han är ändå så här, han är A. Jo, jo. Och då, så han skulle aldrig hälsa på en C, det kan jag inte tänka mig. Nej, och då sa jag, tjena. Ja. Och då tittade han på mig, är du, vem fan är du? Nej. Så att det var ju, man... Säg inte en kväll, vi hade spelat på en marknad. Trött och frusen satt jag kvar bakom scenen. Du, när jag hörde någon mumla något de saknade, där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du spelman, kan du svara på en fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår herre släcker livets låga. Jag tycker inte och det är dåligt. Dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sin... Ja. Det roliga, du började att prata. Ja, men det gör han ju. Ja, han gör det kanske. Ja, men fan, nu... du måste kunna din Hasse Kvinnaböske. Ja, jo. Men jag tycker inte att det var superdåligt, Patrik. Jag menar på riktigt... Mm. Det är ju inte så här, hej, liksom, du kanske borde bli artist. Men du är ju inte helt tondöv, det skulle jag inte säga att du är.
Nej, då är du det. Ja, du är det. Helvete, nu visar det sig. Det är ju jag som är tom. Om inte du hör att jag är det så är det. Det är ju väldigt roligt. Ja. Ja, du får inte glömma att jag faktiskt har vunnit hela Kändis-Sverige baka. Ja, det har du gjort, ja. Det har du gjort. Hur fan gick det till då? Ja, det är också en bra för journalistisk fråga. Men ni fick ju väl, då får ni använda er av recept. Ja, ja. Men ändå. Visst, men hur fan kunde du vinna det då? Ja, alltså ingen fattade någonting. Jag ringde ju hem här och... Nej, jag kommer inte hem ikväll, jag är kvar. Sluta. Och sen, så nästa sluta, dag, kom hem nu! Nej, nästa dag, då tänkte de nog, alltså han, Vilma framförallt, min äldsta dotter, sa, men du ljuger ju. Ja. Nej, vi får ringa produktionen själv, jag är faktiskt kvar. Och sen så ringde jag hem då efter 50 inspelningsdagen. Jag vann. Ja. De bara, kom hem nu så ja, pratar vi om det här, pappa. Ja, ja, är du full ja, eller? Ja, exakt så. Hur går det med bakningen nu då? Bakas det någonting? Nej. Nej, nej. Nej, nej. Alltså, nej, jag bak- om du jag... bakar bara om du får pröjs ja. Och om någon filmar. Exakt så. Jag kanske framförallt om jag får pröjs. Ja. Är det bra pröjs att vara med i de där programmen? Jag har aldrig varit med i ett sånt där program. Nej. Nej, du är också nere på det, sa vi. Det är roligt. Sa vi inte det? När mejlade du eller smsade du något företag i hopp om att de skulle hjälpa just dig lite extra mycket för att du är du? Det har nog liksom hänt. Ja. Men när gjorde du det senast då, Patrik? Det är en ganska enkel fråga. Ja, ja. Mm. Och jag försöker tänka här nu. Jag gjorde det senast, gjorde jag till senast, vad är klockan? Nej, jag gjorde det senast. Jag måste fan tänka, för jag har suttit med bokskrivandet ja. Och så har jag verkligen varit helt ofta där. Men i våras så kan jag ha gjort det till Tui, tror jag. Tui, ja. Det har jag också gjort. Men de sa, vi har ingenting just nu till dig. Nej, vet du vad vad sa de till dig? Att de inte hade någonting just nu. Och jag ska åka till Mexiko i jul. Nej, men jag orkar inte. Va? Nej, jag orkar inte. Men du har haft grädde någon annanstans på foten då? Nej, jag är inte riktigt den. Jag vet vart du vill komma. Men jag, det, är klart du vet, det är klart att du vet vart jag vill komma. Jag bara satt och väntade på... När börjar intervjun? Det ska det ta, innan han tar bort allt det vi har suttit och snackat om. Och så kommer han till de frågorna. Jag är inte så mycket för matknullet. Alltså. Nej. Jag har aldrig riktigt fattat det, om jag ska vara helt ärlig. Nej, okej. Okay. Nej, men alltså, så här. Hur fan ska du krångla ur det här? Nej, jag ska bara säga att jag har till exempel aldrig riktigt fattat vad folk ska in i nummer två göra. Nej. Alltså nej. Heterosexuella ska vi säga då. Mm. De andra fattar jag att det kanske inte finns många alternativ. Nej. Men det har jag aldrig riktigt, det har aldrig varit min, nej. Absolut min grej. Jag har aldrig riktigt fattat det. Men jag har full respekt för dem som tycker det är smaskigt. Ja, men, smaskigt just också. Ja. Men jag skulle, och då, därför sysslar jag helst inte med det. Nej, helst inte. Nej, men alltså, det är ingenting som jag skulle göra. Nej, och aldrig har gjort. Det har jag inte sagt, men det är liksom inte... Tycker du att det är... Nej, men vart tog den här intervjun vägen, nej, Patrik? Det var du som förde in det på. Ja, nu ska du få vad du vill ha. Ja. Nej, men jag kan ärligt säga att det är ingen jätteviktig pryl. Det är ingenting som behöver ingå på, överhuvudtaget. För min egen del alltså. Nej, absolut inte. Och ska man tro på att man har hört om det så skulle det ju aldrig funka överhuvudtaget. Nej, men det är så att många... Jaha, du menar så... Okej, där kom den. Ja. Men nu när vi ändå är i det här träsket, då passar jag på att fråga. Säg två saker som ska ingå i ett bra ligg, så att säga. Helt ärligt, kan vara tråkiga svar. Grädde och annonsex. Inte. Åtrå. Aha. Det blir man faktiskt väldigt sugen på. Ja, ja det blir man sugen på. Ja. Och bra teknik. Bra teknik. Och bådas vägnar, eller? Ja, bådas. Ja, du pratar också om din egen teknik. Ja, det kanske, alltså, kanske var främst den du pratar om. Nej, men alltså det är ju ett samspel. Jo. Som en dans. Har du varit med i Let's Dance? Nej, men Patrik, hur gick det för dig i Let's Dance? Det är ganska bra då. Nej, jag har fan inte varit med i Let's Dance heller. Jag orkar inte. Du kan inte hålla på och såga mig så här. Jag trodde faktiskt att
Jo, med tanke på hur långt ner de har grävt under en period så tänkte jag att du kanske ändå har varit där. Säg någonting som du kan säga till en TV4-chef, men som du också kan säga i sängen. Vill du ha nyckeln till handborgarna för att leta upp den själv? Och varför skulle du säga det till en TV4-chef? Nej, på något vis har jag låst in honom. Ja, okej. Okay. Är du romantisk? Jag tycker själv inte det. Nej. Men jag, andra säger att jag är det. Och då, men då, att Camilla heter hon, va? Ja. Ja. Tycker hon att du är romantisk? Det tror jag att hon tycker. På vilket sätt då? Vad tror hon har tagit fasta på då? Jag vet faktiskt inte, men hon tycker nog definitivt det. Vad gör du då? Säg... Nej, men jag tycker bara att jag är helt vanlig. Ja. Alltså, som gör vad då till exempel? Nej, men här igår inför den här premiären så smsade hon och frågade om jag skulle till Bromma Blocks. Som ligger här borta en bit från där jag bor. För att hon behövde en topp till den här premiären. Mm. Och då sa jag att jag har inte så mycket för mig då, jag kan åka dit och handla den. Ja. Det tyckte jag var helt normalt. Det var ju schysst, kanske inte romantiskt. Nej, men det, någonstans så tyckte hon att hon kunde nog säga romantiken i det. Vet du vad som hade varit romantiskt? Det är att hon hade ringt och sagt det, så hade du sagt så här: vet du vad, jag har redan ombesörjt det. Den hänger här hemma på en dag. Jo, men vad fan, jag vet inte vad hon vill ha exakt. Nej, exakt. Men det är romantiskt. Ja. Du vet att du lite går händelserna för. Fattar men... du? Ja, ja okej, okay, men kanske inte har så höga krav helt enkelt. Sitter du där uppe i bergen, bland bergen och strör dina rosor, gör du det då? Du har inte så mycket annat för dig. Du, Kattfisken, nya boken. Du skickade ju ett utkast till mig och då tänkte jag, tror han att han ska vara med i Babel eller vad fan? Nej, men det var bara, jag ville bara vara... Jag ville bara vara som att jag skulle läsa hela boken innan. Jag trodde du hade mognat. Jag trodde verkligen du hade mognat sen senast. Nej, men det är snarare tvärtom. Nej, men jag kan ärligt säga att jag läste prologen. Ja, det är ju ändå... Det är ett blad. Ja. Och det enda... Alltså jag kände så här... Du var ju väldigt modern. För du pratade ju verkligen om så här... Masked Singer och Markoolio. Alltså du var ju, det är ju verkligen här och nu i alla fall. Mm. Så långt var jag med. Men det fanns en sak jag störde mig på. En liten sak bara. Ja, kan det man höra. Ja. Nej, jag läste prologen. Hur farligt kan det vara? Nej, men det är att det handlar om Frankie. Ja, huvudpersonen heter Frankie Larsson. Jag gillar inte namnet. Frankie. Ja. Vart någonstans satt du när du tänkte... Vad ska han heta? Han ska heta Frankie. Nej, men det var givet. Men varför? För att det var ett namn som passade den karaktären. Ja. Vad ska han heta Anders? Det var, vad... Nej, men han kunde heta Michelle. Ja, det kunde jag heta. Nej, men jag måste ju kunna vara ärlig och säga, jag störde mig lite på namnet. På namnet. Nej, men annars tycker jag att det verkar väldigt bra. Du har läst prologen. Men jag ska ringa förläggaren och säga att, du vet vad, jag har pratat med en kille här nu. Han tycker inte om boken. Vadå? Han gillar inte ett namn. Är det något vi kan pilla med? Säg tre saker som du gärna skulle vilja ha två av. Miljoner. Mm. Bra! Bra svar. Liv. Liv. Ja, mycket bra. Det är lite fint. Ha sex med dina föräldrar och bli påkommen av en hund. Eller ha sex med en hund och bli påkommen av dina föräldrar. Ja, det väljer man hunden alltså. Vem väljer någonting annat? Det har varit väldigt mycket olika svar på den här katalogen för dig. Jag menar, det finns ju bara två svar. Ja, det gör det. Ja, jo, men jag menar, det har varit olika resultat ändå, väldigt... Jag hade tagit hundjäveln alltså. Ja, du tar hundjäveln. Ja, det är ofta så de säger också. Ja. Hundjäveln. Ja. Jag tar hundjäveln. Ja, ja. Är det någon... Jo, men ställs man inför i det valet och kvalet, då tar jag hunden. Ja, är det någon speciell ras du tar sikte på? Ja. Är det? Ja, nej. Nej! Nej, men fan, vad är det för program? Alltså, det nej, nej. Fan, kan du ens tänka så? Fuck, marry, kill. På Leif GV, Filip Hammar och Olof Lund. Okej. Leif GV. Jag skulle döda Leif GV. Det hade ju varit i så fall. Men det... Vet du många som hade blivit besvikna? Jo, men det hade också varit en jävla bra grej. Alltså. Är det du eller Frankie som dödar Leif GV? Nej, men Frankie dödar ingen. Nej, han gör inte det. Nej, okay. Han är jävligt farlig, Frankie. Ja. Om man vill, men han dödar ingen. Nej, okej. Okay. Så du dödar Leif GV? Men jag måste ju välja någon. Ja, det måste du. Men du dödar Leif GV.
Så vem men gifter... varför är du överraskad? Nej. De flesta brukar sluta med... För det brukar vara den jobbigaste. Du börjar med den. Men... Så självklart. Ja, men jag dödar Leif GW. Nej, men alltså så här. Det jobbigaste av de tre är väl ändå att man dödar någon. Jo, jag säger då. Då börjar du med den. Det väljer jag bort. Det tyckte jag var lätt. Ja, okay. Jag tar livet av... Leif GW. Ja. Alltså ligga med GW var inte riktigt aktuellt. Så vem ligger du med då? Av Filip Hammar och Olof Lund? Jag kan ju inte ligga med Olof. Varför? Nej, men det går inte. Så han får gifta mig med. Du gifter med Olof? Mm. Och ligger med Filip Hammar? Ja, Filip får helt enkelt ställa upp. Vilken av de två ser du mest fram emot? Gifta dig eller ligga? Gifta sig kan ju inte vara så jävla jobbigt. Nej. Så då får jag ta gifta mig med Olof. Men inte kyrkligt, inget kyrkligt utan... Nej. Så fräsch kille så. Nytvättad. Va? Ja. Du, tack för att du kom hit. Ja, det är du som kom hit. Tack, jag ska tacka för att du ville komma hit. Puss. Puss. Hej. Mm.